Varmt välkomna till nyårsbön här i vår kyrka i Mockfjärd. Låt oss be i början. Säre Gud, tack för allt gott du har gett oss. Tack för kärlek och vänskap, för hälsa och krafter. Till dig bär vi även fram årets besvikelser, smärta och död, sorg och saknad. Tack för att du finns med oss också i det svåra. Ge oss öppna hjärtan att ta emot det nya år 2021 som du ger oss. I Jesu Kristi namn. Amen. Jag läser dagens bibelord ur Psaltaren 121. Jag ser upp emot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren, som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig, han vakar ständigt. Han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Vi visste inte, vi kunde inte ens ana att året 2020 skulle ha blivit så här i Sverige och inte bara här utan i hela världen. Vi har fått lära två nya ord, corona och covid-19. Pandemin har härjat och håller på fortfarande härja mitt ibland oss och bland nästan alla folk här på jorden. Några av oss har drabbats hårt. Över 7000 människor här i Sverige har dött i pandemin. Och många, många fler har insjuknat. Vi är trots allt många som hittills har skonats. Men alla har vi påverkats. Alla har vi fått ta del av begränsningar, alla har fått ändra planer, vara i karantän, vara försiktiga och allt vad har ingått i pandemins spår. Hjälpen kommer från Herren. Vi är inte första generationen i Sverige, för att inte tala om hela övriga världen som har drabbats av något ohyggligt. Nej, inte alls. Det är många som genom åren, århundraden har vänt sig till Herren för att be om hjälp mitt i olika slags prövningar. Och idag är vi många som ber till vår Gud, så som psalmisten bad. Ty vill vi lita att hjälpen kommer från Herren. Och vi ber vår Gud att han skulle ge våra läkare, forskare, vetenskapsmän och andra vishet i pandemin. Men till sist vill vi också tacka vår Gud för året som gått. Ty trots allt har detta år inneburit även så mycket annat. Vi har fått ta del av allt vad livet fortfarande har oss att erbjuda.
till var och en av oss. Och även detta nya år 2021 vill vi börja i Jesu namn. Den som vill få tro sina synder förlåtna i vår frälsares Jesu Kristi namn och blod. I Jesu namn. Amen. Nu sjunger vi ur psalm 194, första, tredje och fjärde versen. Låt oss nu tillsammans be så som vår frälsare har lärt oss att be. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem och skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Tack emot Herrens välsignelse. Herre välsigne er och bevara er. Herre, låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herre, vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.